Jeanette Rosso och jag kommer från Markaryd. Så jag tänkte bjuda på två stycken Markaryds låtar. Och det gör jag på en träskofiol som jag byggde när jag gick på gymnasiet. Då fanns det inte Netflix på TV. Då hade jag aldrig gjort en ABF-kurs i fiolbygge. Men det gjorde jag nu. Och det blev den här. Det har inbyggd dist. Och även inbyggda bargtoner. Det är inte alla som har det. Jag tänkte bjuda på en vals. Och den här spelades i Markaryd på 1880-talet när länsman hade fest i Ränte. Då spelade man denna. Slängpolska från Markaryd. Troligen den som är mest känd från Markaryd, det är alltså Ljunggrens låga. Men han hade den i tre versioner och de kommer här nu.